Christian Lind, assisterande tränare i Prespa Birlik. Kviding väntar på hemmaplan. Vad förväntar du dig? En välspelad match. Tittat lite grann på Kviding och ett spelande lag, precis som jag vill tycka och tro att vi är. Så ja, en bra match. Din kollega i Kviding, Anders Storblad, förväntar sig att ni kommer hålla bollen och de får köra på omställningar. Ja, det jag har sett av Kviding så är det väl inte direkt ett omställningslag. Men det är klart de kommer hit här till vår hemmaplan och kanske det är deras taktik. För vi har bollen så är jag mer än nöjd, för då kan ju inte de göra mål. Så är det ju. Du, Bovar Karim och David Abaya kommer in i startelvan. Vad kan du säga om det? Jag valde att göra de förändringarna. Vi vill ha David Abayas fart på kanten här. Tycker att det är där vi ska kunna såra dem mycket, på båda kanter. Och sen så är Bovar Karim en poängspelare helt enkelt. Så hoppas här att kan vi ha bollen i havet, kan vi också då skapa lite fasta som frisparkar, och där är han dödlig. Stort tack, lycka till. Tack.